både ekologiska och konventionella åkrar som jag cyklar förbi. Och det är typ alltid är det ju mer fåglar kring de ekologiska. Någon enstaka gång kan det vara mer på en konventionell. Det kan vara insekter, liksom mer insekter även där. Det händer. Men nästan alltid är det ju mer gula eller sånglärkor. Vråkar som letar mat över de ekologiska. Ja, men här är Slottergubbens gårdsbutik. Här går det jättebra att komma och självbetjäna sig. Då skriver man en lapp här, vad man har tagit, och betalar med Swish eller får en faktura på e-post och lägger lappen under klubban där. Så kan man plocka på sig. Vi har solros som vi säljer, det är våra storsäljare. Hackade solroskärnor, hela solroskärnor, ekologiskt odlade från Bulgarien. Och de är alltså helt skalfria. Så att hälften av vikten och volymen består annars av skal, ska man komma ihåg. Så man behöver fylla på matarna hälften så ofta, det blir inget skräp och så vidare. Och vi slipper framförallt importera en massa extra skal hit i onödan från Bulgarien. Utan det stannar vi kvar där som biobränsle istället. Men den stora majoriteten av varorna från lagret här, det skickar vi ju iväg med ordrar från webbshoppen. Men vi har också väldigt mycket folk som kommer hit och handlar. Och mestadels självbetjäning, men vi har lite bemannade öppettider också så här på vintertid. Vi har jordnötter, vi har hampa. Allt det där är ju importerad mat som är fet och som fåglarna älskar. Man kan jämföra så här med lördagsgodis ungefär. Alltså ger man bara barnen sött och vitt bröd och sådär så äter de gärna det. Kvarnrenset från Salt och Kvarn. Det här är det som sorteras bort när säden kommer in i kvarnen. Så det är små bitar av spannmålskärnor och det är ogräsfrön. Det här är fåglarnas naturliga fågelmat. Det här är ju mer sånt som de har ätit i alla tider. Och det här är superbra för gulsparv. Gulsparven äter inte solrosor och de andra feta importerade fröna. Samtidigt som gulsparven också är en art som faktiskt är lite grann på nedåtgående, lite hotad, och den övervintrar på små gårdar förr i tiden där det fanns mycket spill, ogräsfrön, gräsfrön, lite den kunde plocka från hönsens mat och sådär. Nu när alla gårdar bara är stora industrier så har ju gulsparven det svårare. Så den kan vi hjälpa på vintrarna verkligen, på riktigt, en lite hotad art. Och många vittnar också om att men jag ser inga gulsparvar längre på min fågelmatning. Nej, men du matar ju heller inte med någonting som gulsparvarna tycker om. Och gulsparvarna kräver att det är åkerfrön och att det serveras på marken. Och gulsparvarna är också coola för de kommer ju verkligen bara när det är vinter. Är det barmark och lite mildare, då söker de föda ute på åkrarna någonstans. Så åkerfrön tycker jag ju verkligen man ska komplettera med. Det är roligt. Själv matar jag bara med det. För min egen skull så tycker jag inte det är så värt att mata med importerad mat just för att ge fåglarna. Men det kan man göra vad man vill. Men superkul att ni köper ekologiskt. Verkligen jätteroligt. För att om man ska mata så är det minsta man kan göra i alla fall att stödja ekologisk odling. För det blir ju mer insekter ute på de fälten. Det är jättebra. Och sen, vi har ju sålt mer liar och ängsfrön och sådär än någonsin i år. Och där levande trädgårdar, det är ju verkligen bästa fågelmatningen. Och stödja slotter och ängar och biologisk mångfald. Ja, betesmarker, naturbetesmarker.